Då jag landade fick jag en textmelding om att det hade varit en stor explosion i Oslo centrum. Det sa att kontoret mitt var sprängt i stycken. Två av kollegorna mina hade blivit drepna. När jag tänker i övrigt vad som kunde ha hänt mig, är det mest minnesvärdiga hoppet jag har gjort någon gång.